ktoś do mnie idzie, więc coś przygotowałem, to jasne i naturalne. Mam też nagrodę. Witam cię bardzo uprzejmie, proszę. Jak to pięknie. Słuchaj, masz tak tu wspaniały widok, rozejrzyj się proszę. A ja najpierw powiem ci tak, mam tutaj klucz, który mogę ci... Dostaniesz go, jeżeli rozwiążesz zagadkę. Słuchaj uważnie, czas jest określony. Cierpiło mi główek. Ale spokojnie. Uważaj. Przodek przyjaciela domu nie poddaje się nikomu. Powiem jeszcze na ostatku, że i bywa też na statku. Czas wstaje. Przyjaciel domu. Przyjaciel domu na statku. Bywa na statku. Przodek przyjaciela domu. Kurczę. Przyjaciela domu, bywa na statku. To jest takim przyjacielem domu, człowieka. Człowieka, bywa na statku. Pies. Jak? Pies jest przyjacielem człowieka. A jego przodek? Przodek tego... Empty. O. Niestety. Czas minął. Odpowiedź wilk. A to byłam blisko. Pies no, jest no, bywaś blisko, ale to przodek tegoż. A, wilk morski. To nie jest dla ciebie. Nie mogę ci tego dać. Ja to wyrzucę przez okno. Nie. Bo takie są zasady i reguły tej gry. Oj. Ale życzę powodzenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Dziękuję ci bardzo. Przykro mi. Do zobaczenia. No i proszę, i proszę. I udało się. A jednak zacząłem kombinować, ponieważ poprzednio te zagadki były zbyt określone. Zbyt jasne były te skojarzenia. A zawodnicy, trzeba to powiedzieć, kombinują. To nie jest tak jak w tym dowcipie o Jasiu, któremu wszystko kojarzyło się z tym, czym Jagienka tłukła orzech. Համաձայնուեք, որ այստեղից հրաշալի տեսարան է բաց. Երևակ ուրախ եմ քեզ տեսնել. Ես անկեղծ պետք է լինեմ քեզ հետ և ասել, որ ես չեմ ուզում քեզ հանձնել. Ահա այս բանալին, որովհետև ես ինձ այստեղ շատ ծանոթ եմ. Բայց դու կարող ես այն ձեռք բերել, եթե պատասխանես մի հարցի. Անցնենք հարցին. Ըստ պատմիչ ագատանգելոսի, այդ տաճարի կառուցման տեղը ցույց տվեց Հիսուս Քրիստոսը. Ճարտարապետական տեսանկյունից այն կենտրոնագմբեթ խաչաձև հիմքի տաճար է. Նմանատիպ առաջին կառույցը աշխարհում, որի նմանօրինակով կառուցվեցին աշխարհի շատ եկեղեցիներ, օրինակ Ախենի տաճարը Գերմանիայում, Ժերմինիե դե Պրեն Ֆրանսիայում, Սան Սեդիրոն Իտալիայում, Աթոս լեռան վանքերը Հունաստանում. Որ տաճարի մասին է խոսքը? Վարշան, ժամանակը. Որ տաճարի մասին է խոսքը, որը գտնվում է Հայաստանում? Ռիպսիմե, Գայանե, Անձասար. Այդ տաճարի կառուցման տեղը ցույց տվեց Հիսուս Քրիստոսը Հայաստանում. Ես ուրախ եմ քեզ համար. Ծովի բար. Հաջողություն. Սեսին. Հաջողություն. Ես կարծում եմ, որ հեշտ հարց է ընտրել։ Չա։ Յա, հա, վելքոմնո։ Ռոդրիկ, ամեն։ Հա, ֆիզիս։ Օ, Յոսեֆի։ Ես չեմ ասում։ Օ, սո ֆլոտ։ Այ, այ, այ։ Յա, պա, բավանի, բավանի։ Անի դեմի հերլան հանդ։ Նայ, nu kommer er gåta. Är ni beredda på den? Och ni plingar i klockan när ni tror att ni kan svaret. Okay. Jag är mindre än en mus, men fyller ändå ett helt hus. Silverfly, Antonin. Jag är mindre än en mus, fyller ändå ett hus. Vem är jag då? Chansa nu. Ja. Kan det vara dockan? Nej, dockskåpet. Ja. En typ så här luftpartikel. Nej, och tiden har gått. Det är snigeln med sitt hus. Ja, men åh! Åh, nej!
Snigeln. Ja, ja. Men det var ju så nära. Det var en till gåta. Ja. En till. En sista. Ni får komma upp igen. Nej. Och få nya. Åh nej, vad dåliga. Tack för besöket. Ja. Inte alls, inte alls. Men vad härligt att se er. Kom upp igen då. Ja. Men kom upp, kom upp. Hej. Kalle och Niklas. Ja, Niklas, är du här igen? Ja, de vill ha revansch. Du tyckte det var så himla spännande. Absolut. Ja. Eller som vi brukar säga, bon appétit. Merci. Det är konstigt, här står jag och pratar flytande franska. Och alla undrar naturligtvis, varför gör du det? Jag blir ju i Frankrike. Det är väl inte så himla konstigt. Pratar ni franska? Nej, det gör jag inte. Det gör du inte, nej. Fling, fling. Vet ni vad det var? Ni har en sån himla tur så att det var signaturen till ett språkkurs i franska som kom nu. Om vi tar till exempel ett ord som Paris så betyder det baguette på franska. Kan ni säga det bägge två? Ett, två, tre. Paris. Rätt. När fransmännen går in och ska ha bröd så säger de Paris. Det är inte klokt. Man undrar ju varför säger ni bröd? Varför säger ni inte bröd då? Men sådana är de fransmännen, de är gärna. Ja, ja. Men då tackar vi för detta. För språkkursen. Man måste lägga en avsignatur också bara. Är ni klara att få höra en gåta kanske? Ja. Ja. Vilken arm för mest oväsen? Klingar när ni kan. Ja. Alarmet. Alarmet är rätt! Kalle, right. Kalle, ja, han Kalle. Han var snabb med handen alltså. Man kan väl säga så att du tog din andra nyckel här uppe nu. Ja, de får ju byta varje gång här. Okej, okay. Hur kändes detta att få en nyckel till? Ja, det är så skönt. Ja, det är klart. Och vi behöver det verkligen. Får du ställa ditt alarm nästa gång? Jag får göra det, vakna till lite. Så får du nyckeln, Niklas. Ja, tackar. Så varsågoda. Ja, det var en spännande kamp. Då rundar vi av här uppifrån. Och så får Gunde och Agneta ta över i pausen där nere och springa ner och jönsa sig lite grann där nere. Приветствую вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я смотрю, вы еще не расписались в собственном бессилии перед моим могуществом. Нет, мы с Валей еще не расписались. Вы еще надеетесь выйти из этой битвы победителями. Ох, как вы смешны. Пусть пока вам удалось справиться со своим страхом, но это только начало. Сейчас я проверю остроту вашего ума, и вы сами поймете, что вам не на что надеяться. Слушайте загадку. Хоть жизнь ее бывает коротка, ее ты встретишь в руке бандита и на шее знатока. В руке бандита и на шее знатока. Хочешь ответить? Твой ответ. Цепь. Это неправильный ответ. Не хочешь ли ты ответить? Спичка, пожалуйста. Хорошо. На шее знатока всегда повязана бабочка. Жизнь ее коротка. В руке бандита нож бабочка. Вы проиграли, чему я очень рад. Прошу в следующий этап. Ну? Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Нет. Я hör dig, мама, но ты måste tänka efter själv. Skulle TV4 flyga in vilda djur från sin naturliga miljö och tränga in dem på ett fort mitt ute i havet när 100 stycken kändisar springer runt och skriker, så går det ju inte till. Ja, men det hade blivit ett jäkla liv. Amnesty hade hört av sig, Greenpeace, det är fullt. De är animerade, mamma. Ja, det är bra. Hej, puss. Hälsa Torsten. Hej. Mamma, ber om ursäkt. Hej tjejer. Hallå. Välkomna, heter Stellan. Tack, hej Josefin. Tjena, hej Jojo. Hej Jojo. Hallå. Det är första gången i den här serien som jag har två damer framför mig på en gång. Fantastiskt. Första gången i livet, nej. Nej. Lägg
lägg av, Jossan. Det är det inte. Det var ju ganska många gånger. Med det sagt så tänkte jag så här att... nej, men det är dags för gåtan. Okay. Får man en high five på den? Oh ja! Jossan, okej. Okay. Ja, jag har själv tråcklat ihop den. Jag gjorde det på 13 dagen. Det är en extra knepig gåta och det är ganska kort betänketid. Det pingar i klockan om ni kan det. Är ni beredda? Mm. Rättvänt är den fallenhet för och bakvänt de tokiga. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Tiden gick ut där. Oh. Det är inte möjligt. Nej, jag skojar. Ja. Okej, okay, är det anlag, galna? Det är det. Happy time for me. Thank you, Mr. You. Yeah! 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 Jättekul. Då ska du få en nyckel av mig. Varsågod. Oh, nej! Nej, nej. Försök inte. Thank you. Du är snäll. Du är också snäll. Ge dig iväg nu. İstenilen ülkenin inkişafı onun birbaşa müstakilliğinden asılıdır. Her bir ülkenin iktisadi, sosyal, siyasi inkişafı mütlak onun müstakilliğiyle bağlıdır. Voltaire. Ben Monsieur Voltaire'le tam razıyım. Müstakillik, bir de stabillik. Eğer müstakillik ve stabillik olmasaydı bizim idmançılar da, Ali de, Zabit de, Fort Bayarı fethedilebilmezdi. Siz de seçiminizi ona göre edin. Biz Fort Bayarı seçtik. Sizi burada görmemiz çok şadır. Çok sağ olun. Ben həmişə sizinle fəxr eləmişim. Çünkü siz Azərbaycanın gücü, Azərbaycanın quran əli olmuşsunuz. Çok sağ olun. Mən elə gəlir ki, sual çok sadə sualdır. Çünkü bu birbaşa sizinle bağlı. Eğer həyacanınız yoxdursa, sualı birbaşa verin. Bəli, idmançılarla bağlıdır. İdmançılarla bağlıdır. Həm də Azərbaycan dövlətçiliyiyle bağlıdır. Deməli, bilən o zınqrovu vursun birinci və cavab versin. Eğer düzgün olmasa, ikinci tərəfə keçir. Cavab vermek imkanı. Yaxşı, rahatsız mı? Bəli. O rəmzdir. Rəmz. Dövlət rəmzlərindən biri. Onun salamlamadan uçan quşun yuvasını dağıdanlar var. O həmişə yüksəkliklərdə olur. Bizim dirəyimizdir. Onun üç çaları bizim üç yolumuzdur. O nədir? Bayraq. Bayraq. Dünya çempionu Zabit Azərbaycan bayrağının olimpiyat mükafatçısı Ali Azərbaycan bayrağını həmişə uca tutan insanlardır. Mən sizinlə fəxr edirəm. Və mənə elə gəlir ki, müstəqilliyin, stabilliyin qorunması üçün müdrüklüklə bərabər güc də lazımdır. Fort Bayarda mənim müdrük oyunum burada bitir. Oyunsa davam edin. Oyun həmişə var. Olacaq. Monsieur Voltaire de belə düşünür. Jag dök här för ett antal år sedan. 1672 så dök jag här. Och, ända ner till botten, 248 meter. Och vad hittar jag om inte den här som kan sjunga för mig? Havets sång. Jag lyssnar på musik. Välkomna, välkomna. Vet ni vad det här är som jag håller på med? Snäcka. En snäcka. Kan känna på den. Lyssna för att höra. Det är havets melodi. Jag dök här nere från för ett stort antal år sedan. Hittade den där. Lyssna för att höra. Det är underbart. Kan du nynna den tror du till? 1, 2, 3. Du också. Vet du, manskören. Utmärkt. Hörrni, jag har en gåta till er. Jaha. Ja. Och så här. Är ni skärpta? Ja, mycket. Det här måste man blunda för att se. Vad är det? Det här måste man blunda för att se. Vad är det? Det här, alltså, titta på mig. Det här måste man blunda. Ögonlocken. Nej. Det börjar på det. Du måste ju se drömmar. Drömmar! Underbart. Lysande. Ska du få... Jag brukar i och för sig dagdrömma. Men... Ja.
Det var nära. Varsågoda. Lycka till, hörni. Strålande. Vad trevligt att ses. Ja, detsamma. Vi ses kanske igen. Ja.